dag 16. Macke håller på att skapa magi. Solarna är klara. Tre låtar kvar att lägga sång på. Nu ska vi dra lite kaffe. Tack. Yes. 20 flaskan. Ja, sån kvar på en låt. Jag snackar engelska annars. Kör ditt pizza. Mm. Jag undrar var du kommer. Ungdomsgården Frideborg i Gottby står i lågor. Larmet kom runt 3 tiden i natt och en granne larmade alarmcentralen. När brandkåren kom till platsen var lokalen redan övertänd. Man arbetar nu med fläkt. Ja, då vaknade man upp och fick reda på att replokalen har brunnit ner. Det här är Pistoria, haft lite begravning för Frideborg. Ja. Sorry, vet du. Ett kapitel slut och ett nytt kapitel börjar. The show must go on.